Välkomna allihopa till Overwatch-nyheter på Dunderspelar. Och förra veckan så inledde vi avsnittet med att säga att Overwatch-nyheter, liksom grejen, det kan gå upp ibland, jättemycket att snacka om, ibland blir lite mindre. Och idag är det supermycket att snacka om. Idag är det uppåt, idag är det ska uppåt. Vi säga. Idag är vi uppe på kullen, kan och man väl säga. Det här avsnittet spelar vi in 7 april, så har det hänt saker, vilket jag vet att det kommer göra. Så finns det en anledning till att vi kanske inte tar upp de sakerna för att vi spelade in den 7 april. Men vi ska slänga oss direkt in i det. Ni vet vad som är på gång, för att det kommer imorgon, 11 april. Det här är måndag, 10 april borde det vara. Mm. Vi släpper det på måndagar. Kommer det ett nytt event till Overwatch och vad vi har längtat efter det. Det var ett tag sedan sist. Oh ja. Och det här eventet teasades först och främst på Overwatch officiella Twitter den 3 april med en liten video här. Jag ska ta upp den. Ni får ju också se den förstås. Ska vi se här. En liten video som det hände inte så mycket i den, utan det är Overwatch Mission Archives file bla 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 Kings Row Uprising. Det här var teasern helt enkelt. Mm-hmm. Och den här har ju förstås analyserats och tagits isär på väldigt många YouTube-kanaler. Vi vet lite grann mer nu. Där och då så visste vi bara att det var någonting som kom den 11 april och att det verkade vara Omnix typ. Mm. Det visste vi. Jo, men det var väl typ det också. Mm. Och senare kom en vad heter det, comic book short grej som de brukar släppa. Vi tog upp den där om Bastion för ett tag sedan. Han var i Sverige, ja. Ja. Mm. Men nu så var det en liten, vad ska man säga, lite origin-aktigt på den här som heter Uprising. Ja, så var det. Det var till och med så att Reaper inte var Reaper i comicen. Han var till och med Reyes. Snäll. Ja, precis. Han var till och med snäll. Så långt back in the days var ja, det. Precis. Men de släppte den här Uprising och eventet var ju bekräftat 11 april. Och även bekräftat att det här eventet då ska bli ett, vad ska man säga, full-fledged event med skins och allt vad det är. Och det första man trodde då när det skulle vara Omnic Uprising, det var, ska vi få lite skojiga robot-skins och sånt? Mm. Kanske, men nu har ju många liksom läst den här komiken, vi bland annat, och börja hoppas på lite andra skins. För det är ju Origin-aktigt och man får se Overwatch i deras lite tidigare dagar. Ja, och alltså jag måste säga en sak om de här uniformerna som man kanske tänker sig att de har, så tycker jag att de är ju rätt så häftiga faktiskt, men de är lite för enhetliga nästan. Ja. Det här känns som, ja men det här känns verkligen som ett gäng kanske epic skins. Ja, på något vis, alltså de här, för det är ju en repaint i princip, det är ju det är. Ja, det återstår ju att se om det här ens blir skins. Ja, men nej, men alltså vi förutsätter att om det här blir skinsen så, jag vet inte. Jag tycker Mercy skulle ju förstås vara rätt cool, för jag menar hon har ju allting, till och med staven är annorlunda. Om vi ser på bilden som vi har framför oss nu, vingarna, alltså allting är annorlunda på Mercy, så den skulle kunna vara en legendary, tveklöst. Reinhardt kan väl också vara det, han har inte ens hjälm på sig. Nej, herregud. Precis. Torbjörn, alltså jag tror det här kan vara legendaries allihopa. För att de blir ju också yngre. Får man alltså, ju för sig, ja det har du rätt i, man får göra om dem lite. Men om de här kommer som skins, om de här nu kommer som skins, så skulle jag vilja se andra sidan. Förstår du, Talon typ. Ja, för det har vi också fått bekräftat. Vi har inte fått så jättemycket bekräftat, kanske mer när ni ser det här. För att det är en dag innan eventsläppet. Mm. Men det vi har fått bekräftat är att Jeff Kaplan har sagt att Widowmaker kommer få ett Legendary. Ja. Och hon är ju fröken Talon. Ja, så men hon, precis. Eller hon blev det i alla fall. Ja, så ja, precis. Precis. Så, där, så hon, ja, men hon är det nu. Kanske inte då med den här komiken. Vi vet ingenting, men vi vet att hon ska få ett nytt skin. Så jag vet inte hur mycket man kan spekulera i vad det är för typer av skins. Men det är ju väldigt logiskt och rimligt att man på något sätt antar att det kanske kan vara något sånt här. Kanske kan vara, men samtidigt så har vi ju, alltså inofficiellt blivit lovade ett McCree-skin. Ja, McCree har ju också blivit, och han syns ju även i comicbooken. Men och har sina vanliga kläder. Ja, kanske inte robotarmen som man vanligtvis har, men det är ju inte ett legendary. Nej, det är inte legendary, det är epic at best, skulle man väl kunna säga. Samt en sak som jag skulle vilja se, som är med i comicen också, Genji. Genji's skin. Väldigt häftigt. Det är legendary. Ja. No men liksom doubt. Människoarmen. Halvmänniska, liksom. Ja, den var häftig. Och även jag gillar faktiskt Babyface Tracer. Vad kan hon vara? Om höga tonåren ser hon ut att vara där. Något sånt. Det skulle vara kul att ha en Babyface Tracer också, där de gör om lite grann som, kanske inte lika
för det finns ju en Ana när hon är en ung kadett, ja, Ana Amari, precis, ja. Att det finns något liknande med Tracer, men då blir det ju, alltså Ana är ju 60 och hon, hennes liksom unga skin, för det finns ju sen tidigare, vad heter det, Ana när hon är med Overwatch och Soldier 76 och Reyes. Och Reyes, precis. Alltså Reyes, Blackwatch, ja, då. Precis. Det har du helt rätt i. Reyes finns ju också. Så de finns ju. Så det skulle ju vara kul att bygga vidare på det där. Det är lite spekulationer vi har om det här eventet. Och det här eventet kommer ju upp då imorgon. Så förhoppningsvis, jag kommer ju tyvärr resa bort, vilket är surt. Jag kommer missa första veckan av det här väldigt spännande eventet. Men förhoppningsvis kommer du ha tid och slänga ihop ett lite första intryck på eventet. Ja. Gå igenom vad som är nytt och sånt där. Så ja. För jag kan tänka mig att ni också kommer vara väldigt sugna och peppade imorgon. Så förhoppningsvis så har vi en video uppe imorgon. Där ni kan sätta gaddarna i det, i allt som är nytt. Mm. Och det har jag också nästan bekräftat, som jag tycker är lite luddigt. Men i Halloween, Halloween Terror-eventet så fanns det ett PvE-game-mode som heter Junkenstein's Revenge. Mm-hmm. Där man, jag tror man var Soldier, Ana, McCree och... Hanzo tror jag man var. Jag spelade aldrig, så jag vet faktiskt. Nej, jag tror man var de, kunde välja de fyra. Man försvarade borgen i Eichenwald. Mm. Och det kom zombie-robotar typ. Och det var väldigt, väldigt uppskattat event. Och det ryktas om att det kommer till PvE-event som utspelar sig på King's Row. Där man kommer tampas mot Omnix och sånt där. Mm. Det är inte helt bekräftat, men det är typ bekräftat enligt en intervju Jeff Kaplan gjorde med... Jag kommer inte ihåg vilka det var, men jag kan snabbt kolla upp vilka som rapporterar om det. Det var PvP Live rapporterade om det där. Då. Att det ska finnas ett nytt game mode i... För det har vi fått hela tiden. Lose Your Ball i Summer Games. Vi fick Capture the Flag på... Eller Capture the Rooster. Ja, så det, typ samma sak. Ja, så det kommer lite nya game modes. Förhoppningsvis är Return of PvE för att det blev så omtyckt. Jag skulle vilja testa spela det faktiskt. Jag missade det, eller missade inte det förra gången. Jag struntade och spelade. Halloween Terror ja, game. Ja, precis. Vi var tryhard och spelade för att få SR. Men det kanske också är någonting som du kollar upp då när videon kommer. Så håll ögonen öppna imorgon på den videon. Och i övrigt så har ju faktiskt Jeff Kaplan och Overwatch-gänget varit i London nyligen. För att på... Nu ska vi också klicka upp här... BAFTA 2017 som är nu medan jag pratar så håller jag på att klicka upp grejerna som jag ska läsa ifrån. British Academy Game Awards som vann Overwatch Best Multiplayer Game. Inte så jätteförvånande med tanke på att de har sålt 25 miljoner exemplar och ett populärkultursfenomen och allt sånt där. Ja. Men medan han var i London så har han blivit intervjuad till höger och vänster. Och jag har inte citaten framför mig, men det han säger i en av intervjuerna är att de faktiskt har kommit ganska långt på processen till nästa Hero. Mm-hmm. Att den, där de är just nu i arbetet är att göra lite design och sånt där och aggressive playtesting. Ja, och som jag förstod det så var det senast de sa att de var i det här stadiet så var det 4-6 veckor till någonting mer kom. Ja, och då har ju folk börjat nu så här. Det är ju ettårsjubileumet, ja, som är så jo, långt precis. Kvar. Och så är det en bild på Doomfist bredvid den artikeln, antar jag. Ja, alltså förmodligen. Folk tror ju att det är Doomfist. Alltså just nu känns det så här att jag tänker inte sitta här och säga att det är Doomfist. För att Blizzard har ju bevisligen en annan plan, känns det som. Ja, men vi har ju tänkt det sen Ana kom. Så har vi tänkt, men det är Doomfist som kommer. Och sen så vart det, nej men det kanske är Sombra. Och så vart inget av det. Nej. Och sen så, nej men nästa är Doomfist. Alltså... Nu, det är ju förstås upplagt för Doomfist. Men jag tänker ändå inte säga att Doomfist är på gång. För att vi vet att de gör som de vill. Och de har ju bevisligen någon plan. Men hej, Doomfist är rimlig. Jo men grejen, jag tar vilken hero som helst. Jag tycker det är jättekul med nya heroes. Ja. Alltså att det mixar upp. Och jag älskar hur aktiva de är. Det är därför vi kan ha ett sånt här nyhetsprogram. För att det händer saker hela tiden. Så för att sammanfatta lite grann just nu vad gäller spelet och sånt där. Event på gång. Nytt game mode för tillfället tillsammans med eventet på gång. Ny comic short på gång. Bekräftat då att det faktiskt är en ny hero på gång, fast det kanske är 1,5-2 månader kvar dit. Ändå jättemycket på gång. Och i även, nu backar vi tillbaka till den här Twitter-teasen som Overwatch la ut. Där kan man skymta här bakom, säger Andreas. Det är lite svårt att se, men det har folk tolkat som en map som inte finns i spelet än. Mm-hmm. Så, och det är ju inte på något sätt bekräftat. Nej. Men att det finns liksom... En svensk map på gång. Det är en svensk map på gång!
Men att det åtminstone teasats någonting som ser ut att vara en ny scenery, någon ny map eller någonting. Så det är ju en good time att spela Overwatch, känns det som. Det händer väldigt mycket. Och vi ska knyta ihop det här avsnittet med att reda ut lite frågor som jag såg. Kommentarsfältet på förra avsnittet kom jättemycket frågor. Och jag skulle vilja slänga ut en fråga också innan, innan vi går in på det här. Att det här eventet kommer imorgon. Ni som tittar på det här dagen innan, kan inte ni skriva vad ni hoppas på för skins och vilken hero ni vill se ett skin till? Mm. För jag personligen skulle vilja se, jag spelar ju väldigt mycket med Ana, hon har inte fått någon legendary än i boxarna. Nej. Jag skulle hoppas på det, men annars, jag vet inte, vilken hoppas du på? Ska få ett? Alltså jag hoppas ju på Reinhardt för att det spelas mycket Reinhardt. Ja. Och sen så hoppas jag på, ja men de här som jag kanske inte spelar så mycket men som inte har fått någon kärlek riktigt. Ja, vi har Genji till exempel, Genji, vi har Soldier, Hanzo. Ja, precis. De behöver skills. Ja men de behöver, ja precis. De behöver verkligen lite kärlek från Overwatch. Ja. De har gått miste om dem, så har vi Rhodey som har fått väldigt många. Ja men han måste ju ha en till. Ja, han måste ha en till. Rhodey måste alltid ha. En glupsk. Så kommentera jättegärna vilka som förtjänar skins och hur ni hoppas då att de ser ut. Är det OG Overwatch uniformer, berätta jättegärna. Men vi ska reda ut lite frågor som kom då förra avsnittet. Vi snackade e-sport och vi snackade Apex-finalen och folk undrade hur kan jag titta på den? Hur kan jag titta på den? När Apex-finalen spelas ju 8 april, så när ni ser det här har finalen spelats redan. Mm. Men vill ni se den så YouTube bara in Lunatic High versus Runaway Apex säsong 2. Det är inte så än så. Nej, man tror ju att det är en dunderspelarvideo de har lagt upp. Men om ni kollar noga så är det andra personer som sitter och spelar. Det är ju Adrian Andreas kvalitet precis. På det här. Det är ju, nej, det är det verkligen inte. Det är ganska mycket högre än våran standard. Om man säger så. Verkligen. Men det är väldigt lätt att hitta. Det är bara söka på YouTube. Och ni frågade även massa om VM. Hur tittar jag på VM-matcherna? VM i Overwatch kommer ju spelas då med start i sommar och slutet i höst. Samma sak där egentligen. Spelas matcherna live så kommer de alltid finnas på Twitch tillgängliga. Mm. Och har du missat när det spelas live, sök bara på YouTube, allt finns där. Till exempel så finns förra VMs, Sveriges typ alla matcher, sök bara på Overwatch World Cup Sweden, du får upp alla Sveriges matcher. Du kanske kan, jag kan länka en sida som är som en wiki för Overwatch e-sport. Jag kan länka den i beskrivningen. Där hittar ni, sök bara på Apex Season 2 World Cup. Vad ni än vill söka på. Det finns jättemycket info. Och det får väl avsluta det här ganska fullspäckade avsnittet. Ja, det händer väldigt mycket idag måste jag säga. Det är kul, det är kul. Jag är lite så här, jag ska ju som sagt resa bort nästa vecka och det kommer ju vara skoj, men samtidigt så vill jag ju faktiskt spela Overwatch nu för att det kommer ett så häftigt event. Ja. Fan. Ja, men det är klart man vill spela Overwatch. Jag vill spela Overwatch nu. Jag vill till också exempel, spela Overwatch, men det kommer vi inte göra. Nej, för vi måste jobba nu. Ja. Vi vill spela Overwatch. Men jag hoppas ni har det gött. Och vi snackade förut om att vi skulle göra stream på påsklovet. Som jag sa, jag kommer tyvärr vara borta då. Så det kommer inte bli något. Förhoppningsvis blir det en Overwatch-stream i något annat sammanhang. För vi vill verkligen göra det. Ja, det kanske kommer några röda dagar. Någon röd dag, ja. Då kanske vi sitter och streamar. Men vi säger det i tid. Ja, det ska vi. Ja, det ska vi. Men tills dess så får ni ha det gött och ni får frossa i det här eventet som kommer imorgon då, så hörs vi. Hej då! Toodles! Just a scratch, you'll be fine.